Tjena och välkomna tillbaka till en ny video här på YouTube-kanalen. Idag så är det dags för avsnitt nummer 20 av Hammarby karriär lägger vägen till SM-guld. Hade vi kunnat nå över 40 likes på den här videon så hade det varit sjukt uppskattat. Jag vill även tacka för den grymma supporten på den senaste tiden. Vi är nästan uppe på 1700 prenumeranter just nu när jag spelar in den här videon. Vi kanske kommer att vara över det när jag har lagt ut den här videon. Förmodligen är vi det i alla fall. Vi kan hoppas på det. Men er support uppskattas sjukt mycket. Kanske inte kommer bli något mer övergångsfönster. Men om det skulle bli det så är det sjukt bra om jag har några spelare förberedda. Så det är bara att skriva några spelare ner i kommentarsfältet så ska jag kolla upp dem i kommande avsnitt. Jag har även bytt lite nummer på spelarna som ni har lämnat tips på i kommentarsfälten. Och som ni såg, Rinne har nu då alltså nummer 1 i målet, vilket bestämdes förra avsnittet när jag var live på Twitch. Idag spelar jag dock inte in detta avsnittet live, för jag kände för att bara spela in det lite snabbt och enkelt via OBS använder jag faktiskt. Så det är därför min overlay är här, men jag har döljt de mesta sakerna. Och som ni ser i den allsvenska tabellen som vi har här, så ligger Hammarby IF på en första plats, alltså jag. Därefter har vi AIK, IFK Göteborg, Djurgården, Kalmar, Elfsborg, Norrköping. Så vi har 3 poängs ledning i Allsvenskan just nu. Och det är vi som håller i SM-guldet. Om det håller i sig de sista 5 omgångarna. Det är faktiskt ingen som har koll på det. Det är upp till dagsform och upp till hur bra jag spelar idag och i kommande avsnitt. Men förmodligen kommer det gå vägen. Och det var även någon som kommenterade i förra avsnittet att vi mötte AIK förra matchen. Som många av er verkade märka. Förutom jag lade inte alls märke till det, utan det var som sagt ett Stockholmsderby. Tyvärr lyckades vi inte ta hem vinsten, men vi har ju fortfarande en 3 poängs ledning i Allsvenskan. AIK ligger bara 3 poäng bakom oss, alltså på en andra plats. Och nu är det dags för match mot Djurgården som ligger på en 4:e plats. Lyckas de ta 3 poäng så är de uppe på 45 poäng, men förhoppningsvis så har vi fortfarande serieledningen ändå om denna matchen inte skulle gå vägen. Som ni ser här så har laget väldigt dålig fitness och det var 2 väldigt täta matcher här nu. Så jag hoppas att de kommer funka och spela med ändå, det kan bli lite svårt. Men jag ska göra mitt bästa i alla fall och hoppas vi har 3 poäng efter den här matchen. Nu har de fått lite energi i alla fall när vi spolade fram till matchen. Så vi kör mot Djurgården IF. Vi lirar på bottaplan, vi körde vita kittet idag. Och hoppas kunna ta en 3 poäng som sagt och göra många mål. Nu kör vi. Hammarby med avsparken, Kalulu uppe, det känns som det var länge sedan du gjorde mål. Vi spelar ju som sagt då Kalulu på striker. Vi kanske kommer byta in Tankovic i halvtid. Vi får se. Vi vet att Kalulu har väldigt stor potential. Han är fortfarande väldigt lågt ratad. Vi får se om han kan lyckas göra ett mål i dagens match. Och bort med bollen härifrån nu. Han lägger den i ribban. Det där var sjukt nära. Kom igen nu Hammarby. Precis innan jag började denna inspelningen så var jag inne och kollade lite på Twitter. Och då såg jag att Hammarby lirade match idag. Jag har inte så jättebra koll på dem i verkligheten. Utan... Jag lirar liksom bara med dem här nu för att de var nykomlingar i Allsvenskan förra året. Så det var därför det var kul att testa dem på karriärläge. Plus att det var riktigt många som frågade efter karriärläge på alla FIFA-kanaler i den svenska community nästan. Så jag kände, varför inte göra ett karriärläge med Hammarby? Så jag är inget Hammarby-fan för er som tror det, utan jag är ju Mjällby-fan då. Så jag kollade som sagt Twitter precis och så att Hammarby lirade match. De ledde faktiskt med 4-1 just nu. Så vi kan hoppas att det leder till att vi också kan lira bra här idag. Oh, vilken räddning. Djurgården har haft riktigt bra tryck faktiskt. De har time-wasted mycket så jag förväntar mig ingen possession överhuvudtaget i matchfaktan efter första halvlek. Men vi lyckas i alla fall hålla nollan efter första halvlek trots riktigt många grymma chanser. Vi har inte riktigt kommit till de där farliga lägena än. Hoppas kunna göra det i andra halvlek. Det märks att spelarna är lite trötta. Och Roniel, Kennedy, Persson, Haglund, Söderqvist, hela backlinjen. De har inte alls mycket energi. Jag tänker så här, det är dags för Roniel att vila så vi sätter honom på bänken. Och sen sätter vi ut Kalulu på kanten. Och sen kör vi Tankovic som striker. Det kan funka faktiskt, vi måste göra någon förändring offensivt. Så kom igen nu, Hammarby IF. Vi ska sätta dit Djurgården. Ta hem 3 poäng och utöka vår serieledning. Nu kör vi. Och eftersom detta är då den 26:e omgången av 30 i Allsvenskan så förstår ni att denna serien snart håller på att gå mot sitt slut. Så det kommer förmodligen bli 1 eller 2 avsnitt till efter detta avsnittet då. Så vi kanske avslutar på avsnitt 22 eller något sånt där. Men er support på denna serien hittills har varit sjukt nice. Oh, han missade läget också, det var riktigt nära. Men er support alldeles från början på detta Hammarby karriärläget har varit helt magisk. Första avsnittet har idag över 5000 visningar. Och sen är det även typ ett 10-tal avsnitt som är över 1000 visningar. Även några som är över 2000 av dem. Så det är riktigt nice att se att det har gått så bra. Nu börjar det dock bli lite avslaget här i de sista avsnitten.
Men det kommer alltså vara ungefär 2-3 avsnitt kvar. Och förhoppningsvis kan vi gå härifrån med SM-guldet som är målet med hela den här serien från början. Vilket ser riktigt ljust ut för tillfället. Så vi hoppas kunna nå vårt mål med den här serien. Och det är bara att fortsätta supporta likadant som ni gör idag. För det är helt underbart att se. Bort med den. Härlig räddning inne. Nej. Han sätter dit 1-0. Bort med bollen. Nej, han får straff. Skämtar du med mig? Jag bara sprang ju. Jag tryckte inte ens på någon knapp. Vi kan rädda den när det är 80:e minuten, snälla. Rinne, du har den. Där lägger han den. Kom igen. Yes, han har den. Oskar Rinne, jag läste straffen, det är underbart. Och gör det snyggt in i mitten, kom igen. Ja, vi sätter dit 1-1. I 90:e minuten, jag trodde aldrig han skulle hinna fram på den bollen. Vi kvitterar i 92:a mot Djurgården. Shit, vilken känsla när bollen gick in i nätet där. Jag trodde aldrig han skulle sätta den. Måns Söderqvist, 90:e minuten, 1-1, underbart. Det är typ första läget i matchen också. Där blåser de andra matchen. Den slutar 1-1. Djurgården hade tryck på oss hela matchen. Jag tror bara vi hade ett läge hela matchen faktiskt. Och det lyckades vi sätta ett mål på. Jajamän, vi har 29% bollinnehav. Ett skott, ett på mål och det var målet. De hade 7 skott, 2 på mål, 71% bollinnehav. Alltså det är galet vilka siffror det där är. 71%. Det är nog en av de sämsta matcherna jag någonsin spelat på detta Hammarby karriärläget. Sett till bollinnehav och stats. Men det blir i alla fall 1-1. Vi kommer härifrån med 1 poäng. Väldigt oförtjänt. Hoppas att de har laddat upp sina krafter här nu till nästa match för detta avsnittet. Så de inte är lika slöa ute på planen. Och när vi tar en titt i allsvenska tabellen så är vi fortfarande Hammarby IF på en första plats. Vilket är sjukt härligt att se. Inget poäng som då på 44 poäng har alltså tagit en 3-poängare. Jag har bara Kalmar FF som tog 1 poäng. Gick upp på andra plats. 45 poäng. Så vi är fortfarande alltså 3 poäng. Det vill säga en vinst. Över andra platsen, vilket är riktigt härligt. Kollar man på spelarna här nu, deras energibars. Jag ser ingen färg i någon förutom Rinne. Lite rött där i Kalulu faktiskt. Men det ser ju inte direkt jättebra ut. Vi spelar matchen 4 dagar igen mot Sundsvall. Förmodligen kan vi ta 3 poäng mot dem. Vilken tur, spelarna har laddat upp sig lite i alla fall. De har laddat upp sig ganska mycket på 3 dagar sådär, simulation. Vi lirar alltså hemma matchen mot Sundsvall. Jag ska bara kolla lite snabbt var den ligger i allsvenska tabellen. Sen går vi in i matchen. Sundsvall ligger alltså på en 12:e plats i den allsvenska tabellen. Och Hammarby, vi ligger uppe på första plats. Så detta ska bli en ganska enkel match hoppas jag. Och förmodligen kan vi komma tillbaka och göra lite fler mål. Och inte bara sätta något sånt där nickmål i 92 liksom. Utan vi vill ta possession också i denna matchen. Kom igen nu Hammarby, nu kör vi. Get the ball away. Oh my god, vilken träff han får på det där skottet. Vilken träff han får på den. Vilken nackeboll och ytterskruv och allting. Vilken granat. Han lägger alltså den i kryssribban i 12:e minuten. Roniel tar sig igenom smidigt. Fixar klackarna. Åh, den är riktigt nära Kennen i nonen. Det hade kunnat blivit riktigt farligt om han hade nått före målvakten. Men det är bra. Vi har lite chanser här i början i alla fall. Så det inte blir som förra matchen. Bollen. Åh, han lägger den i stolpen. Jag har riktigt tur här nu att inte Sundsvall har gjort 1-0 i denna matchen. Vi måste bort med bollen här nu. Härligt. Söderqvist vinner bollen riktigt snyggt där uppe i offensiven och han fixar en straff i 45:e minuten. Det där är riktigt viktigt för vår framgång. Kennedy, han trycker dit straffen upp i vänster i mitten. Ohoho, vilken straff han sätter dit. Riktigt snyggt, det är 1-0 mot Sundsvall. Vi har haft riktigt tur i denna matchen också. Han har haft några stolpskott, ribbskott. Men vem bryr sig, vi leder med 1-0. Där blåser de man av för halvtid. Vi lyckas alltså sätta den där straffen i 45:e minuten, vilket var riktigt viktigt. Att vi fick ett mål där. Vi har 37% bollinnehav. Riktigt dåligt. Ännu en match. Vi har ett skott, ett på mål och det var straffen och den gick in i mål. Det gäller att vara effektiv när man får sina chanser. Som ni ser, förra matchen hade vi ett skott. Det var på mål och det gick in i mål. Denna matchen har vi haft ett skott på mål och det gick också in i mål. Men förmodligen kan vi göra lite fler mål än ett eftersom det ligger på en 12:e plats. Nu går vi in i andra halvlek. Kom igen nu, nu kör vi. 3 points from my blood to Hammarby. Melodi nummer 3. Hammarby IF. Text och musik, My Flood Production. Kennedy tar skottet. Ohoho! Han lägger den i stolpen därifrån. Det där var ju sjukt långt ifrån målet. Och det blir ändå farligt. Trots med bollen här nu. Han lägger den i ribban ännu en gång. Alltså han har ju haft så många lägen i ribba och stolpe och allt möjligt. Vi har tur i denna matchen. Det är meningen att vi ska vinna denna. Och där gör han 1-1. Kvitterar 1-1 i 70:e minuten. Vi måste göra ett mål till här nu. Vi kan inte komma härifrån med bara ett poäng. Kom igen.
Vi har 20 minuter på oss, vi har ett mål här nu. Vi kan inte komma härifrån med ett poäng. Vi ligger etta i Allsvenskan. De ligger 12. Vi måste bevisa att vi står för vårt SM-guld som vi ska ta hem. Kom igen nu. Bort med denna, sen har vi kontringsläge. Vi kan få en chans till i denna matchen. Det är bara en minut tillägg, men han kommer stå att time waste. Kom igen här nu. Vi kan få ett läge till. Kom igen här nu, kontra. Över på andra kanten. Kennedy, aj, han blåser av matchen. Det slutar 1-1. Ännu en oavgjord match. Ännu en riktigt dålig insats från Hammarby faktiskt och min sida. Vi hade dock inte 29% bollinnehav utan vi hade 38. Vi hade mer än ett skott i alla fall i matchen. Och det slutar 1-1. Lite segt faktiskt i och med att de ligger på en 12:e plats. Min dagsform kanske inte är sådär jätte på topp idag. Det känns inte som det i alla fall. Men förmodligen så ligger vi fortfarande etta i Allsvenskan. Det är det som är det viktigaste. Och vi ska ta igen allt detta i nästa avsnitt. När de även har fått upp lite vila här nu som vi ser i kalendern. Det är vila i några dagar. Så vi kör några träningar också. För att avsluta detta avsnittet. Så vi simulerar alla de här. Några på Roniel och några på Kalulu. Hoppas de kan prestera bra. De har presterat bättre kan man säga. Och det har väl med min dagsform att göra också. När de presterar bra så presterar jag bra. När jag presterar dåligt så presterar de dåligt. Och det måste ju ha någon koppling däremellan. Men som ni ser så har ingen förutom Rinne någon energi alls att ta ifrån. Vilket vi har märkt i de här två matcherna vi har lirat idag. Det var väldigt tätt mellan tre matcher där. Men så blir det ibland. Nu är det vila upp sig inför nästa avsnitt. Avsnitt nummer 21 som kommer upp så snart som möjligt på YouTube-kanalen. Så för att avsluta avsnitt nummer 20 så tar vi igen alltså ännu en titt i allsvenska tabellen. Vi ser att jag, Hammarby IF, ligger på första plats fortfarande. Efter 27 omgångar spelare av 30. Det är alltså bara tre matcher kvar nu. Och det är riktigt viktigt att vi tar många poäng utav de tre matcherna. Vi måste alltså spela bättre än vad vi gjorde idag. Det är inget snack om saken. Vi ligger alltså på 49 poäng. Det är 2 poäng ner till andra platsen IFK Norrköping. De är uppe och avancerar här nu på 47 poäng. Därefter ligger Helsingborgs IF 46 poäng. Vi har IFK Göteborg, Kalmar, AIK har trillat in på 6:e plats. Det har alltså gått 2 omgångar i Allsvenskan och de gick från andra plats till 6:e plats. Det beskriver ju bara hur tätt det är uppe i toppstriden fortfarande. Så vi har inte alls många poäng till godo där uppe nu. Det räcker att Norrköping vinner nästa och vi tappar poäng. Så är de i kapp oss. Men när jag spelar in avsnitt nummer 21 så kommer förhoppningsvis min dagsform vara lite bättre än vad den var idag. Så vi kommer göra några mål, ha lite fler chanser och ta fler poäng. Men det kommer vara allt för idag. Glöm inte att trycka tummen upp på det här klippet om du gillar det trots våra ganska dåliga matcher. Men tumma upp för vår tur vi hade idag i dagens avsnitt. Vi tog trots allt 2 poäng. Väldigt ovälförtjänta båda två. Så yes, hade vi kunnat nå över 40 likes på den här videon så hade det varit sjukt uppskattat. Glöm inte att kommentera, prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Tjena!